Vad gjorde du med den där flaskan? Vänta. Vad gjorde du med den där flaskan? Vad fan har du för en kaflaska? Vad fan är det på? Jag så det är cool beer också. Så vi går. Vänta. Vi ska vika dig. Vänta. Nej, jag för det. Jag kan inte filma klart. Och då? Sparka. Sparka vadå? Vadå sparka? Vi tar ut någon då. Jag har inte sovit mycket innan. Vi har spelat i datorn för länge. Nu väntar han. Jag känner. Varför lägger jag kunden för huvudet? Varför är du så sur? Jag försöker sova. Hon är så tjurig. Fan. Du har sovit nu. Nej, det inte. Men den där flaskan så har jag somnat. Du märkte inte av stanken med en socka. Det är där inte är på mig. Nej. Ja. Nej. Det är där inte är.